Jag är lite nervös, men jag känner ingen där i skolan, bara två tjejer från min klass. Och jag tror inte att jag kommer prata så mycket med dem, för jag kommer skaffa nya vänner, tror jag. Och bara jobba mer och allt sånt. Ja, jag är inte så nervös. Liksom. Jag känner jag har varit i svensk skolan ganska många gånger. Och liksom, det ska mest bli så här lite spännande. Så det ska bli lite kul att börja ner klassen i klassen. Men hur känns det att lämna de gamla klasskamraterna som gäller att ha? Jag får fram det här klippet.